eftermiddag här i Rapport. Höjd fordonsskatt för bensin- och dieselbilar i den kommande budgeten. Samtidigt höjs miljöpremien för elbilar, det meddelade regeringen idag. Regeringen vill satsa över 3 miljarder kronor på infrastruktur i Sverige i år och nära 4 miljarder kronor nästa år. Bland annat genom att fylla på med nya pengar för klimatbonusen för bilar med låga utsläpp. Något som finansieras genom högre skatt för de som köper nya bensin- och dieselbilar. Utsläppen måste minska ännu snabbare än vad vi redan har gjort. Och Sverige har satt upp ett ambitiöst mål. Vi säger att vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Och då gäller det också att satsa oss ur den kris som vi nu är inne i genom att göra en kraftfull grön återstart av ekonomin. Regeringen tillför också 1 miljard kronor i budgeten gällande järnvägsunderhåll för 2022. Bygger vi ut järnvägssystemet, ja då bidrar vi till både ökade pendlingsmöjligheter, vidgade arbetsmarknadsregioner, men dessutom blir det mindre trångt på vägarna. En ny myndighet ska förhindra bidragsfusk och välfärdsbrott. Regeringen satsar 200 miljoner kronor i budgeten för nästa år på att kontrollera utbetalningar från välfärdssystemen. Det ska bland annat bli fler kontroller på arbetsplatser och av yrkestrafik. Pengar som vi betalar i skatt och som ska gå till människor som behöver det, de pengarna ska gå dit och ingen annanstans. Men vi vill också skydda de seriösa företagen som verkar inom byggbranschen eller yrkestrafiken mot oseriösa aktörer som fuskar. I Lund utbröt ett storbråk idag med uppemot 60 personer inblandade. Enligt polisen rör det sig om motsättningar mellan två olika grupperingar. Bråken ska ha uppstått på flera platser och tre personer har förts till sjukhus. Vi har stor resurs i Lund. Just nu både vid sjukhuset och på barngatan samt har vi patrullerande polispatruller som rör sig runt i Lund för att söka säkerställa att bråket inte blåser upp på andra ställen. Den belarusiska oppositionspolitikern Maria Kolesnikova har idag dömts till 11 års fängelse. Hon var med och ledde förra höstens protester mot president Lukashenko men vägrade lämna Belarus då myndigheter försökte tvångsdeportera henne. Både hon och hennes advokat dömdes för extremism och illegalt maktövertagande. Talibanerna säger sig ha tagit över Panjshirdalen, det sista området som de inte hade kontroll över i Afghanistan. Men motståndsrörelsen tillbakavisar och säger att utropet om övertagandet är falskt. Det är fortfarande inte helt säkert hur läget är där. Men det verkar definitivt som att det har varit väldigt hårda strider. Det har varit stora förluster på båda sidor. Och att talibanerna då, som är egentligen då övermäktiga militärt, att de har trängt in djupare in i dalen. Och att det är nog bara en tidsfråga innan de kommer ta hela Panjshir. Och nu är vi framme vid vädret. Ja, vi har ett högtryck söder om Sverige som ger en torr och stabil natt med lite varierad molnighet och en del dimma som bildas. In mot fjällen så kommer ett regnväder som rör sig vidare österut på dagen, täcker norra halvan av landet på dagen medan det blir varierad molnighet i den södra halvan och allt mer sol ju längre fram på dagen vi kommer. Ganska varmt blir det här i söder, mer måttliga vindar medan vi får friska till hårda vindar i norr. Vi tackar Pia för den prognosen. Och Rapport är tillbaka igen klockan 18. Tills dess finns som vanligt fler nyheter på vår hemsida svt.se. Nu säger vi tack och hej.